Om ni skulle behöva starta om med er växelriktare så ska jag visa mig er. Här på växelriktaren så har vi en brytare ner till vänster. Den börjar med att slå till off. Sen har vi en brytare bredvid växelriktaren också. Den stänger vi också av. Och när vi har gjort det här så väntar vi ungefär 30 sekunder så allting hinner stänga ner sig. Sen när vi slår på igen, då gör vi det omvända hållet. Då börjar vi med att slå på den här brytaren först. Och sen efter det, då tar vi brytaren under växelriktaren. Så gör man omstart och så är det bara att kolla så alla dioder hoppar igång som det ska.